Tjena, tjena, Dinus Aljovic här. Idag så kör vi Vem i laget? Oj. Är det Exxon kanske? Ja, det är faktiskt sant när du säger det. Han vägrar ju ta en förlust, va? Konstigt att inte han ploppar upp direkt faktiskt. Men ja, jag håller nog med. Det får bli Det kan vara, va? Mm. Nej, absolut. Inte jag. Ja, du pekar på dig själv. Absolut inte Dino. Nej, vi säger Dino. Dino. Så Ari kan vara en dålig förlorare. Men jag tror att många är dåliga förlorare. Känns som alla islänningar är dåliga förlorare. Nej, jag håller nog Ari högt. Han förlorar på mycket också. Fotboll, Uno. Ja, så nej, jag får nog säga Ari. Ja, man hör ju, man får ju höra när han förlorar i alla fall. Mm. Då hörs det. Jag skulle säga Ari. Skulle jag också säga. Ari tar hand om alla. Och han är ju pappa till alla islänningar, tänkte jag säga också. Så, nej, han är fantastisk Ari på det sättet, skulle jag säga. Jag håller med. Alltså med stökig plats typ. Oj. Den är svår. Jag vet, Bosse är på en spelare mycket, vet jag. Det är Telo. Han har varit på väldigt mycket. Så det... Ja, jag har inte sett det själv, men... Enligt Bosse så kan Telo vara stökig på plats. Sen vet jag inte vad ni har sett. Nej, ja, Levi han tjatar på mig ibland. Men nej, jag vet faktiskt inte. Det är svårt när man inte har koll överallt. Men, jag litar fullt ut på Bosse. Ja, vi säger Telo. Frank. Jag tror rent spontant Arnor Sigurdsson. Ja, säger jag. Sigge. Mellan Arnor och Totti. Du är helt också. Ja. Nej. De har den Arnor. I alla fall här i Norrköping. Fina det. Nej, men jag tror Arnor faktiskt. Han längst till höger. Jag? Längst till höger. Ja, du trodde ju Anton pekade på mig. Nu skulle du bara hålla med. Dino hörs en del. Ja, det var ganska skönt när Dino var borta faktiskt. Sjukdom så. Fick man lite lugn och ro. Men... Nej, jag är tillbaka dig, Dino. Jag är tillbaka nu. Vila dig. Oh, den här var lätt för ett år sedan typ. Otroligt lätt då. Men nu är den svår. Fransson är inte här. Oj. Fulast på planen. Jag brukar inte vara så bra på... På bild faktiskt. Eller tänker du så nu? Jag tänkte alltså spela fult. Jaha, fult. Jaha. Så alltså, tänkte jag. Fan, det är så här dålig bild i media. Ja, för där. Jag har så dåligt... Ja, jag får alltid dåligt ansikte när jag spelar. Liksom. Så här tungan ute och... Fulast. Marco Lund. Jag tänkte också på det. 100%. Jag möter han ofta också. På träningar, han kan ligger på gränsen. Ja, stark. Se Telo. Telo, ja. Ja, passar ju bra där. Telo. Jag vet inte varför, men ja, Telo får den. Ari då? Ari? Ja, det är om man slutar här, det är där, man vet inte. Nej, man vet inte det. Telo lär ändå vara kvar Norrköping, tror jag. Ja. Han har ju... Det tror jag. Men ja, det är inte omöjligt att Ari hamnar här också. Vem vet. Telo och Ari. Ja, vilken duo. En tvättare, en plocka. Ja. Det kommer alltid sent. Det känns som att... Lenti. Shabani. Han gillar att sova. Så han brukar alltid komma in så här en minut innan typ. Jag får den känslan. Du har ingen du vill säga eller? Shabani. Nej, men Shabani säger jag. Ja.
Jag vet. Men vi säger inget.